Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Idag ska vi prata om den här skönheten. Det här är ifrån Gloss Gods, den heter Touch Me. Det är en 9-pan eyeshadow palette. Och den är i collab och framtagen av Ida. Och Ida, om ni inte känner henne eller inte följer henne, så driver hon Instagramen och bloggen Spindelsven. Och det här är en helt fantastisk palett. Jag har testat den här några gånger sista dygnen och jag älskar den. Jag är helt in love. Det är en 9-pan palett som sagt. Ida har valt färgerna, Ida har satt ihop den. Det är Idas palett och jag är omåttligt taggad. Förutom det så vet ni att jag älskar Gloss Gods. Jag har en hel del paletter från dem tidigare som jag både gjort video på och sådär. Och senast ut innan Ida var det ju Linda Marie som gjorde en palett. Med den paletten, det här dock är helt up my alley. Ni vet att jag älskar rosa, ni vet att jag älskar grönt. Alltså det här är verkligen mig i en palett, jag älskar det. Jag har jättemycket åsikter, men överlag kan jag säga att det här är en jättefin palett. Innan jag går vidare och pratar med paletten så kommer jag att lägga en länk här under videon med en reklamlänk där jag tjänar lite pengar om ni handlar den här paletten. Men det är inte det den här videon ska handla om givetvis, men jag vill bara säga att den ligger länkad där nere. Jag kan också säga att den kommer gå åt supersnabbt. Det brukar Gloss Gods paletter göra när de lanseras. Så om ni är sugna, alltså, kör på nu. Jag tänkte att jag skulle börja prata lite om själva paletten. Det är 3 stycken matta skuggor. Det är en typ turkos, det är en rosa och en röd. Resten i paletten, alltså de andra 6, är skimriga. De är grön, röd, rosa, lite typ blå, mörkblå och en lite ljusare blå och en mer brunröd skulle jag säga. Superfint färgval. Jag pratar mer om färgvalet under tiden när jag gör de här videorna. Som alltid när jag gör ögonskuggslooks så använder jag P. Louise Eyeshadow Base och jag använder ungefär 01 just nu, men vanligtvis 02. Och den har jag använt under bas på samtliga ögonsminkningar. Det kommer ni se när jag kör igång sen. Jag pratar inte om det någonting, men jag har gjort det. Den här paletten är i alla fall helt fantastiskt fin. De skimriga är krämiga, smöriga, lätta att applicera. Smula lite grann i paletten, så man får vara försiktig så att man inte trycker i penseln för hårt. Men de är lätta att blända ut, de är lätta att fästa på ögonen, de är lätta att blanda ihop. De blir inte onödigt fläckiga eller ramlar ner under ögonen speciellt mycket, men de kan bli lite smuliga i paletten. De matta skuggorna är precis som Gloss Gods andra, de är superpigmenterade, lätta att blända, de är smöriga. Jag pratar om det flera gånger under när jag gör de här looksen sen, hur imponerad jag är speciellt över den turkosa. Jag har inte en enda turkos, jag har faktiskt stått och tittat lite och swatchat och sånt nu morgonen så att inte jag missar någon. Jag har inte en enda turkos i min kollektion som är lika pigmenterad som den här och lika välblandad, eller man kan få den så himla välblandad. Antingen så är mina turkosa betydligt ljusare och då är de lätta att blända, alltså de är inte lika pigmenterade. Eller så är de så här starka, men då blir de väldigt väldigt fläckiga väldigt fort. Så jag är skitimponerad utav just den turkosa av de matta, de andra är jättefina. Ingen utav skuggorna, jag har inte använt den här brunish och den här ljusare blå på ögonen i någon utav looksen i den här videon. Men jag kommer prata om det, men jag tänkte att jag skulle göra några looks för Instagram också om det är någonting som ni vill se. Oavsett så jättestort grattis till Ida, det är en jättefin palett, jag är superimponerad verkligen. Hon har namngett alla skuggor givetvis och hon har skrivit: I mean there could be an inspirational quote here, but I don't think we need that. I'm pretty sure, no, nu gör jag. I'm sure you already own some neutral eyeshadows, so here's something else, try it, it'll be fun. By the way, the palette is vegan. Och det tycker jag är jättekul, det är väldigt Ida, känner jag. Så jätterolig palett verkligen. Jag är mycket imponerad. Jag kan säga rakt upp och ner nu att jag kan verkligen rekommendera den. Jag kommer använda den massor. Jättestolt över Gloss Gods, I love them. Marielle som driver Gloss Gods är ju helt fantastisk. Och Ida som sagt, stort grattis igen. Men nu tänker jag att vi inte tjatar mer om paletten. Den finns som sagt här, jag lämnar en länk där nere. Och hoppas att ni kommer tycka om de här looksen som jag har gjort. Låt oss hoppa in i den första looken. Jag har alltså inte swatchat den här än, jag har inte gjort någonting, jag är så jäkla taggad. Jag ber om ursäkt för min röst lite, jag är fortfarande lite småsjuk, jag har varit väldigt sjuk i typ en vecka. Så, vi kör igång, det här är alltså paletten, den är så himla fin. Jag
har aldrig lärt mig, du vet, hur man ska läsa färgerna på baksidan. Men jag tar det som att det här, den här matta röda skuggan som jag kommer använda nu, heter Bad As Me. Och den kommer jag börja med att packa på i min globlinje, kan man kalla det, eller lite över globlinjen, för jag kommer göra ett cut crease idag. Så jag gör en streck med en Morphe pensel, det är en M432. Och den kommer jag då alltså ta den här röda skuggan nu då och packa på längst med min globskugga på båda ögonen. Och blända ut den lite försiktigt sedan med en Hiccup Round Crease 307. Som är ett lite, det är en ganska liten blending brush. Så, nu när jag ser ut som en fotbollsflagga eller någonting, så ska vi gå vidare givetvis. Det jag vill säga om den här första är att den är väldigt mycket mer rosa tonad. Alltså det är en väldigt kall röd, vilket passar perfekt till både det turkosa och det blåa och det rosa. Så jag förstår varför hon har valt en typ av röd. Och mycket bra val. Jättefin verkligen. Och ni ser att där jag bländar ut den så blir den väldigt väldigt rosa. Den här var skitbra, den här Hiccup-penseln, för att inte få ut färgen för mycket. Men jag kommer nu gå till en fluffigare pensel. Jag kommer använda den ifrån Makeup Store, det här är 711. Först kommer jag bara gå över allt det här en gång till och se till att allting är perfekt. Alltså lite mer bländat liksom, en stor fluffigare pensel. Sedan kommer jag gå in då med den här rosa skuggan som är över, och den heter Carina. Och är då alltså en mer fuchsia, alltså en ljusare rosa helt enkelt, som är väldigt skrikig, väldigt, inte neonig, men den är väldigt, väldigt pappen. Jag gillar det verkligen. Så den kommer jag då blanda ovanför det här. Och så får vi se hur det blir. Men jag börjar med att blända den utan någon typ av produkt på penseln. Och sen går jag med samma pensel in med det rosa. Okej, jättefin rosa även den. Verkligen en perfekt, perfekt rosa. Den är lätt att blända, den är mjuk, den är följsam. Superbra, men det, jag är inte chockad över det här. Gloss Gods gör några av mina absoluta favoritmatta. Så jag är jätte imponerad, speciellt med den här rosa verkligen. I love it. Nu kommer jag att ta lite concealer och skära ut hela mitt crease. Alltså som ett cut crease hela vägen. Och så får ni se hur det ser ut. Så, nu har jag skärt ut cut creaset. Och jag tänker definitivt att man kan låta locket vara som det är och sådär. Man kan också lägga en utav skimrerna. Det som jag saknar är någonting ljust. Alltså, det hade kunnat vara en ljus rosa eller en ljus röd. Ja, det är ju en ljus rosa. Men alltså, en ljus någonting för att kunna ha, typ för att highlighta lite mer. De flesta här i är ganska mörka eller väldigt, väldigt klara. Och det är absolut ingen fel med det. Jag tycker om det jättemycket. Men, jag hade kunnat sätta det här lite med puder nu. För jag ska använda fler skuggor. Men, jag kommer bara gå in med den här. Det här är en ljus brun ifrån I'm That Extra paletten, också ifrån Gloss Gods, som de gjorde i collab med Miranda och hennes Facebookgrupp. Så jag kommer ta den här bara och sätta hela locket här uppe precis, bara för att den inte ska creasa sig, eftersom jag har använt en flytande concealer då. Man kan också använda ett puder eller så, men som sagt, jag bara lägger det där på och sedan går jag vidare och gör resten. Så, och där kan ni som sagt definitivt lägga vilken typ av ni vill. Jag vill bara ha någonting ganska ljust där på. Nu kommer jag att ta den skimriga rosa som är i mitten av paletten. Och den heter Rain. Och den kommer jag att lägga som en eyeliner uppe på locket. Så i samma kurva, eller vad man ska säga, som cut creaset. Men med den skimriga istället. Den skimriga rosa var också jättefin. Smörig, lätt att packa på. Väldigt lik de andra rosa, vilket jag tycker är härligt. Jag älskar när en matt och en skimrig matchar. Jag tycker det är jättefint, för det går att göra väldigt mycket med texturer. Nu kommer jag att använda Suva Beautys Hydra FX, alltså deras Hydra Liner i Dance Party, som är en UV-gul. Den här finns också på Gloss Gods. De säljer den bland annat. Och jag kommer att lägga en liner lite här vid ögat, så ska ni få se hur det ser ut. Jag tror att det kommer bli riktigt, riktigt coolt. Och det kommer jag göra med en liten spetsig pensel. Och de här aktiverar man helt enkelt med vatten. Man sprider lite vatten här i, och sedan så blir det en kräm, och så målar man med det. Så, jag tycker att det där blir väldigt coolt. Nu går jag och sätter på mig ett par fransar. Det här är Red Carpet ifrån Duff Lashes, som är ett av mina absoluta favoritpar. Jag tror att det kommer bli riktigt nice med den här effekten. Ni vet att det blir utåt. Så, jag går och sätter på dem och så får vi se hur det blir. Okej, så jag har bara gjort halva min bas ungefär. Men jag tänkte att vi går vidare lite med ögonen så att de blir klara. För att jag tänkte spela in en liten Instagram story. Så, jag kör samma pensel som jag gjorde förut, alltså Round Crease 307 från Hiccup. Och kommer ta de två matta skuggorna då. Det här är alltså Bad As Me och Carina. Och lägga under ögat för att få riktigt sotigt det rosa. Så det kommer jag helt enkelt göra då, alltså
Också givetvis lite mascara på underfransarna. Det måste man alltid ha. Alltså jag är så himla nöjd med den här looken. Jag tycker att det blev awesome nice. Jag går och gör klart min bas helt, så rappar vi upp den här looken, pratar lite om skuggorna och sen går vi vidare till nästa look. Okej, så låt oss prata lite om färgerna som jag har använt, för nu har jag gjort klart min allting. Så här ser alltså paletten ut, för er som missade den innan, antagligen inte. Matta, de två matta jag har använt, helt fantastiska. Bländade fint, jättefina. Enda liksom remarken är att jag hade önskat att antingen den rosa var lite ljusare eller den röda lite mörkare. För att de blir väldigt, väldigt lika på ögonen. Det är fortfarande väldigt fint och det syns väldigt tidigt, men jag är ganska säker på att jag hade kunnat få en väldigt lik look om jag bara hade använt till exempel den röda och bara bländat den mer liksom, eller med mjukare pensel eller du vet så. Med det sagt så tycker jag de är jättefina. Jag tycker det är jättefint valt. Det är bara personlig preferens. Den rosa skimriga, jättefin. Smörig, lättarbetad, lätt påpackad. Lätt att blända också, för jag har bländat den lite grann. Älskade den. Så första intrycket är riktigt, riktigt bra. Jag ser fram emot att leka framförallt med den här turkosa. I'm excited. Så jag hoppas ni är taggade på fler looks, för nu går vi vidare med Touch Me 9 Pan Eyeshadow Palette. Hej igen, låt oss se vad vi kan göra med paletten den här gången. Jag tror att jag ska testa mig på ett halo eye nu. Jag tror att det kommer bli mer åt den turkosa. Jag tror att jag ska använda den blå, kanske den gröna. Vi får se lite. Jag börjar i alla fall med den här mörkblå varianten. Jag ska göra ett halo eye idag förresten. Jag börjar med den här blåa varianten som heter Petra. Superfin, rik blå färg. Den är skimrig, men jag tänker behandla den precis som jag brukar göra den matt när det kommer till halo eye. Vanligtvis så föredrar jag fler matta skuggor, men jag tror att det här kommer bli alldeles utmärkt att göra ett half-cut crease med. Förlåt, ett halo eye med. Nu ser jag ut som en raccoon, men alltså det här är... Jag tror inte jag har någon blå i hela min kollektion som ser ut så här. Det ser precis ut som en mörkt denim, alltså mörka jeans. Super, super lätt att blända trots att det är en, alltså en skimrig så här. Och den har en så fantastisk sheen i sig, även när den är utblandad. Jättefin skugga. Wow, jag är mycket, mycket imponerad, trots att jag just nu ser ut som en panda. Vi går vidare lite, jag byter pensel för att jag vill, vad heter det, hålla färgerna isär lite. Jag går tillbaka med en fluffig pensel som jag använde förra looken också. Det här är en Shading Large 711 från Makeup Store. Jag kommer gå över kanterna nu först och blända till dem ordentligt, så att det är lätt att packa på nästa skugga, och då blir det turkost. Sen tar jag då en mindre blending brush. Det här är en av mina favoriter, det är 221S ifrån MAC Cosmetics. Sen kommer jag då ta den här jättefina turkosa skuggan som heter My Puppies. Och det är ju en helt fantastisk namn, jag älskar det. Så den kommer jag då blanda det turkosa runt det här då, för att mjuka upp kanterna ytterligare och lägga till en färg innan vi skär ut half-cut creaset. Nej, innan vi skär ut halo eye såklart. Åh, gud, det här är alltid en sån här look. Halvvägs igenom en sån här look så tänker jag alltid, vad fan har jag gjort? Men det brukar bli bra i slutet, så vi fortsätter lite till. Nu kommer jag att ta concealer som jag kommer använda på ansiktet sen och skära ut ett halo eye. Och jag kommer göra ett ganska stort sånt för att det inte ska bli riktigt, riktigt lika mörkt. Sen kommer den stora frågan, ska jag köra grönt eller blått? Blått kommer bli mest naturligt fint tror jag, men det gröna kommer poppa mer, så jag tror faktiskt att jag tar det gröna. Så den gröna kommer jag köra då på min mitten del. Jag kommer packa på det så mycket jag kan och skära ut cut creaset, eller halo cut creaset ännu mer liksom snatched. Så jag kommer ta den gröna och packa på den, alltså på halo eye delen. Oh, jag ser ut som en mermaid, I love it. Nu tar jag den första penseln som jag använder för att packa på den här blåa skimret då. Och jag kommer använda den för att packa på lite mer, så att kanten blir mjuk emellan, det var min telefon, mellan det gröna och det första blåa. Alltså wow, de här skimrarna är helt magiska. De är så himla smöriga. Och de blir, alltså de är nästan som att jobba med en kräm, fast med fördelarna utav en puder. Det blända fint, det är, jag är så himla imponerad. Jag vet att det ser helt tokigt ut nu, men det kommer nog bli jättebra när jag har fått på ett par fransar och lite. Så jag springer och tvättar av det här under ögonen. Jag gör klart min bas, sätter på ett par fransar, och så gör vi klart under ögonen tillsammans. Jag vet inte exakt hur inzoomade vi var förut, men jag tog på mig ett par fransar ifrån Your Lashes. Det här är i collab med Linda Pira, som är så jäkla fina. Jag älskar dem, de är så stora, men jag älskar dem verkligen för att de är så himla stora. Nu har jag på mig resten av sminket, och jag tänker att vi kör på. Om ni undrar vad jag har på sminket, så finns det säkert en Instagram tutorial, för jag spelade in lite emellan. Men nu kommer jag att ta den turkosa då som heter My Puppies och färgen Petra och lägga under ögat för att ge samma dimension som uppe fast nere.
Och där är ögonen färdiga. Jag zoomar ut det lite och så pratar vi om paletten. Okej, jag har så mycket tankar och så mycket. Än så länge är jag inte besviken på någonting. Matta, eller vad heter det? Matta turkosa, jättepigmenterad. En av de mest pigmenterade turkosa som jag någonsin har sett. Älskade den mörkblåa skimriga, jättefin. Och den gröna skimriga är också jättefin. De är krämiga, de är fina. De applicerar jättefint. Jag är jättenöjd, jag tycker att det blev ascoolt. Så det här var så looken. Jag hoppas att ni tyckte att det var kul att se på. Men vi kör vidare. Hallå, då ska vi fortsätta. Jag har några färger kvar som jag inte har använt. Den här nere, den ljusblå och den röda. Alla andra har jag använt. Så jag kommer att använda några av dem, eller någon i alla fall. Vi får se om jag kommer hinna med alla färgerna, men jag ska försöka. Så jag kommer börja i alla fall med den här röda nu. Jag kommer göra någon typ av cut crease idag, tror jag. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra, men någonting sånt. Half cut crease tror jag. Så jag börjar helt enkelt med den här som heter Bad As Me. Och jag kommer ta den på en ganska fluffig men ändå ganska liten pensel. Så, alltså jag älskar den här färgen. Jag tycker att det är jättefint. Jag kommer göra tough cut crease. Jag har liksom packat på den i ytterkant och lite inåt. Jag kommer skära creaset sen. Men jag önskar ändå, eftersom jag tycker att den här är så himla lik den rosa när det väl hamnar på ögat. Jag hade önskat att den här var lite djupare, lite mer vinröd eller vad man ska säga. Jag tror att det hade gett mer definition till paletterna, så hade jag kunnat göra ännu mer. Men det är såklart bara en smaksak. Och det är en jättefin skugga, en av de finaste. Den är typ väldigt hallonröd. Alltså att det blir, som sagt, den blir väldigt rosa väldigt snabbt. Men den är jättefin. Jag har använt för övrigt den där här. Det här är Luxi 121 Mini Taper. Jag tycker den är perfekt för såna grejer, för den mjukar upp kanterna också direkt, vilket jag tycker om. Jag kommer gå in med samma pensel och en stor fluffig pensel, typ en Sigma E40. Nu ska vi se, jag kan ta en Sigma E40 och blända in den rosa över det här. Det är alltså den som är kallad Karina. Och det packar jag då på över så att vi får en fin rosa gradient. Så den stora skillnaden när jag packar på den ljusare rosa är att den här rosa då, den är mer fuchsia, så den är mer blåtonad eller vad man ska säga. Så den blir lite skrikigare. Men jag tycker att jag hade kunnat få till ett väldigt likt resultat med den röda då, eller den hallonröda. Och det tycker jag är tråkigt. De är jättefina, jag är jätteglad att jag har dem. Men jag hade gärna sett en, antingen lägga till en mörkare eller låtit den röda vara djupare. Och jag har ju som sagt ingen aning om vad Ida hade för plan med paletten och vad hon kommer göra för massa lux. Övertygad om att hon kommer göra jättemycket fint som jag kommer bli asavis på. Men eftersom jag spelar in den här innan den lanseras, så är det alltid svårt för mig att veta hur kampanjmaterial och sådär kommer se ut. Men jag gillar dem jättemycket. För att vara rosa och röda skuggor, som är en av de svåra, tycker jag, att få verkligen smöriga, fina, pigmenterade, superfina. På det sättet så vinner de alla poäng. Jag tycker bara, jag hade bara önskat lite mer variation. Nu kommer jag ta en platt pensel och min concealer och skära ut ett half cut crease. Jag kommer sluta efter halva ögats form. Okej, definitivt inte mitt absolut finaste jobb, men jag skulle kunna tänka mig bara sätta det här lite med puder och out the door. Men givetvis så ska vi göra då, anledningen till att vi använder den rosa igen är för att jag vill packa på den röda. Så det kommer jag göra nu. Jag kommer ta en platt pensel, den här från Makeup Store, deras 702. Och så kommer jag först ta då det röda skimret som då heter Heartline. Och sedan kommer jag också ta det rosa skimret, tror jag, som heter då Rain. Och packa på den här delen då som är utskärd. Och det kommer inte bli lika dramatiskt som det brukar vara för att färgerna är så nära varandra. Men jag tror ändå att det kommer bli ganska bra. Oh, jag gillar den då. Det blir ändå en ganska tydlig, vad ska man säga, skillnad på ögonen. Jag är lite sugen på att lägga någonting i själva cut creaset. Men det kanske förstör det lite. Jag vet inte, jag skulle vilja ha en eyeliner också. Det skulle jag i och för sig kunna lägga en. Decisions, decisions. Om vi pratar om de skimriga. Den röda skimret är precis lika fint och lätt och smörig som den rosa. Jag vill visa er någonting. Jag ska se om ni ser, om ni kan få lite fokus. Som ni ser blir det ganska mycket kickup i dem. Jag tycker att det blir mindre så av, jag har ju alla Glossgots paletter och har använt de här formerna ganska mycket. Jag tycker att det blir betydligt mindre om man tar fingret och använder. Men jag har ett naglar och två, tycker inte om att jobba med händerna på det sättet. Och därför så gör jag inte det. Men jag kan säga att om man inte tycker om det här kickupiga, så går det jättebra att jobba med fingrarna. För det har jag såklart gjort, men alltså de är så himla
fina. Och här ser man en tydlig skillnad att det faktiskt är fyra olika färger. För att den röda matta är sådär liksom härligt, nästan lite kall och hallonröd. Och den röda skimriga är mer orange. Den här är jättefuchsia som är väldigt väldigt tydlig. Alltså den skimriga rosa är väldigt väldigt tydlig, nästan blå, nästan lila liksom, ljuslila. Och fuchsian över, så det blir en jättefin grej. Jag hade jättegärna sett lite gult typ här också. Du vet, alltså bara när jag tänker på den här looken, inte nödvändigtvis paletten. Du vet, typ längst upp eller så. Men jag är supernöjd faktiskt. Jag går och sätter på mig ett par fransar och lite så. Och sen så gör vi klart ögonen ihop. Jag reste mig upp och kände, och skulle hämta ett par fransar och kände shit, jag vill göra någonting mer. Så jag kommer använda de här Suva Hydra Liners. Jag har dem i tre färger här: Grape Soda, Scrunchy och Cherry Bomb. Jag älskar de här, jag använde det i den första looken. Och det här är alltså vattenaktiverade färger som passar perfekt till en sån här look som är färgglad. Så jag kommer nog göra en gradient liner tror jag, med alla tre färgerna från inre och yttre. Kommer jag. Och jag tycker att det blev så himla bra. Jag vet att det inte blir skittydligt för att det är liksom i samma ton, men jag tycker att det är till för någonting. Jag går och sätter på mig ett par fransar nu, jag har klart min bas i det. Och sen får ni se hur det blir. Eller vi gör klart ögonen ihop, men sen får vi se hur det blir. Det var värst för ni var utzoomade då. Men nu har jag gjort klart min bas och satt på ett par fransar och sådär. Alltså de här fransarna älskar jag också. Jag är så kär i Duff Lashes just nu. Det här är Felicia Aveklevs variant utav fransar med Duff Lashes. Och jag älskar dem. De är fylliga och stora, men de är ganska korta. Och de är väldigt separerade, speciellt liksom på slutet, så att de ändå får den här längden då. Trots att de då, jag är jättesvårt att förklara, men de är jättefina. Och jag ville ha en lite mindre frans så att eyeliner syndes. Nu kommer jag göra klart ögonen, och det jag kommer göra är bara att ta den här mindre blending brushen som jag använde först, med de två rosa skuggorna, eller den röda och den rosa, under mitt öga. Och runda såklart av med lite mascara på underfransarna. Den jag använder just nu är Aiko's Lengthening Skinny Brush Mascara, som jag tycker jättemycket om. Jag vet att jag inte brukar prata om mascara så himla mycket, men just att den kommer åt så himla bra. Jag vet att den är så smal, gillar jag verkligen. Och där är jag färdig med den tredje looken. Som sagt, väldigt väldigt rosa. Jag älskar ju rosa ögonskugga, jag tycker att det är skitsnyggt verkligen. Och det är en av mina absoluta favoritfärger att jobba när det kommer till ögonskugga. Så vad tycker jag om de här? Jag har ju pratat om dem. De matta är helt fantastiska. Båda de skimriga är också helt fantastiska. De är mjuka, de är smöriga, de är lättbländade. Jag gillar det verkligen. Så de får verkligen en tumme upp utav mig. Hoppas att ni har tyckt om den här looken. Det gör jag i alla fall verkligen jag. Jag tycker med det här halsbandet också så blir det väldigt somrigt. I like it. Så tack så jättemycket för att ni tittade på den här videon med tre looks. Jag hoppas att ni har tyckt om dem. Vilken är er favorit? Glöm inte bort att lämna en kommentar. Är ni sugna på paletten? Har ni redan beställt den? Följer ni Ida? Oavsett så borde ni göra det. Jag har givetvis länkat henne här nere. Grattis igen Ida. Jätteroligt. Jättefin palett. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!